Okej hörni, vi är tillbaka med ännu en Vem bor här? New York edition. Alltså jag kan verkligen säga så här, det här är min dröm. Min dröm har gått i uppfyllelse för vi är i New York och ni ska nu få hänga med oss. Och jag kan säga vad min dröm är att bo i New York och nu har jag fått chansen att gå hem till 3 fantastiska människor och känna och klämma och rota i deras hem mitt på Manhattan. Nej men alltså det här är så sjukt. Och den här gången befinner vi oss mitt i Soho där vi nu ska gå upp till en lägenhet. Jag vet ingenting vem det är som bor där, men hela det här konceptet för er som inte vet det går ju ut på att jag ska ta reda på vem som bor där. Är det en tjej eller kille? Är de singlar? Är de i förhållande? Har de husdjur? Vad jobbar de med? Men det viktigaste av allt, vad kostar det att bo mitt på Manhattan? Allt det här ska vi ta reda på nu. Så vet ni vad? Nu går vi in. Nu kommer väl grannarna också. Vad var det där? Det var snygg granne. Jag är jävla granne med honom. Men alltså det här, att gå upp för de här 5 trapporna varje dag. Eller det var inte bara 5 trappor, det var 5 våningar vill jag bara säga. Att gå upp för dem varje dag är ändå värt för att få bo mitt i fucking Soho alltså. Men vet du vad? Vi har fått en nyckel som var lämnad där nere. Och nu går vi in. Och jag har ingen aning vad vi kan förvänta oss. Ja, nu går vi in helt enkelt. Oh my god. Vi är mitt i New York. Vi är för fan i Soho. Kom in. Så de här nycklarna kommer den här personen aldrig få tillbaka. För de hamnar så i min ficka. Nu klär vi av oss. Och jag tycker att det är dags att känna sig som hemma. Okej. Jag tycker, eftersom vi kom in direkt i lägenhetens hjärta. Och ni vet vad jag tycker är lägenhetens hjärta. Det är ju kylskåpet. Så jag tycker vi börjar där. Nej men det här gillar jag. Hela kylen är full av grejer här. Alltså gud, jag älskar sånt här. Oh my god. Kolla vad nice Elin. Det här kanske den här personen har planerat att bjuda mig på. Och dig Elin. Vi ställer tillbaka det så vi inte behöver verka giriga. Roligt sen om personen inte har tänkt att bjuda oss och så ser den personen videon sen och bara åh nej. Hjälp, hon kanske faktiskt ska ha några vänner över sig. Men gud jag kan inte stänga. Så. Så. Men alltså annars det här, jag gillar den här. Det är lite för nyttigt för mig, men det är väl så när man bor i typ the States att man ska vara så jävla nyttig och vegan och allt det här. Det känns som, visst är det en grej i USA? Alltså jag tycker typ så här, i USA så är det alltid typ så här, gröna juicer, drick bara vatten, ät ekologisk potatis och man bara, eller man äter lite ens potatis, man äter bara grönsaker. Det är jag lite trött på, jag ska vara helt ärlig. Men det känns som att den här personen är lite så. Det här är någon glass. Men ser ni, det här är så typiskt USA att skriva ut kalorier på vad man än beställer. Så vi måste åt till exempel en bagel på Donut eller vad det heter. Och då stod det också kalorier, man bara, men snälla, jag har inte bett om den här informationen. Men det fick jag tydligen här också som en jävla käftsmäll. Man bara, vad menar ni? Vad är det här nu då? Nej, vad gott! Greek yoghurt poppies. Den här måste vi smaka. Oh my god, men hallå? Det här var kanske inte den här liksom nyttiga tjejen. Kolla, vaniljbin. Nej, vänta nu, jag trodde det var vaniljglass. Ja, nu kommer det med kalorier här igen såklart. Men vänta, vadå vaniljböna? Jag känner vaniljglass. Det är ju ren och skär lögn. Jag känner ju vad jag äter. Jag vet ju vad det är. Det här var mörk choklad med vaniljglass. Kanske det står böna för att chokladen är på någon böna. Skitsamma. Fake i alla fall. Jättegod. Rekommenderar starkt. Ljus och härligt badrum. Alltså. Förlåt mig. Men folk som har en sån här plast på insidan är som att du har gömt ett lik här inne. Kan inte du hålla med mig, eller? Jo. Varför man både och? Varför man både och? Jo, för att man ska kunna stycka folk här inne. Jag tycker att det är ganska uppenbart. Alltså förlåt mig, men jag tycker att det här är skitmysigt. Alltså, det kanske också finns en anledning till det här. Det kan vara att jag älskar New York. Och det kan vara att jag typ lever via den här personen. Och jag får en känsla att den här personen är en tjej. Nu har jag sagt flera gånger. Hon. För det bara känns så. Jag tror det är en tjej. Hur många bor? Nu har jag inte listat ut den. Det är i alla fall en. Jag tror hon är en tjej. Men alltså, jag lever ju via henne nu känner jag. Kolla bara på det här Elin. Utsikten här. Ni kan tro att det inte är mycket för världen. Det kan se ut som Klagomuren. Men, där är fan New York. Visst fan vad nice. Kolla Elin. Det här är ju Sex and the City vibe. Kolla.
Man kan öppna fönstret på det här sättet. Wow, wow, wow. Och som jag sa, kanske inte mycket för andra, men för mig är det desto mer. Ja, måste ha olja i ledningarna där så att det går lite lättare. Nej, det går inte vidare någonstans. Vi har för fan inte kollat det viktigaste. Är ni redo? Jo men det här är bra. Det här är bra. Men herregud, det var den största toaborstningen jag har sett i hela mitt liv. Eller är inte det där toaborstningen? Det där kanske är en sån här pump när det blir stopp i toan. Jag vet inte, men den var jättestor. Den var fan större än hela min framtid. Kom. Ja, nu kommer vi in i sovrummet. Nej men alltså jag dör, Elin! Jag vill också vakna upp här trots att vi inte har typ lakan på sig och ligga här och se New York. Fy fan vad trevligt, jag är så jävla avundsjuk. Vet ni, ibland känner jag verkligen, jag har verkligen levt. Alltså jag har verkligen haft ett toppenliv. Jag har gjort exakt det jag känner för. Jag har levt alla mina drömmar förutom en. Och den här drömmen har jag haft alltså i flera år. Och det är ju att få flytta till New York någon gång i mitt liv. Och det är den enda drömmen jag inte har uppfyllt. Och det är den enda drömmen jag verkligen ångrar att jag inte har uppfyllt. För att det är den enda drömmen jag inte har uppfyllt. Ni fattar. Så att för mig är det här, alltså det är så mycket känslor. Nu spritter och spratter och det är så mycket känslor här nu. Att jag bara känner så här, jag är så avundsjuk. Jag vill också ligga här. Och jag tror att hon är typ så här 25. Hon är säkert 25. Skittajt liten brud. Som lever sitt bästa jävla liv här i New York. Och bara så här, nej, det kunde varit jag. Men här sitter jag. Jag skämtar. Nej gud, det är jag så lycklig över. Men ni fattar vad jag menar, att man bara så här, fan, det kan jag verkligen ångra. Varför gjorde inte jag det? Men det är inte för sent. Jag har faktiskt sagt det nu när jag och John är här, att så här, fan, trots bebis så kanske vi kan åka hit i några månader och få känna och låtsas att vi bor här i alla fall. Det har varit så jävla nice. Alltså Elin, jag hade vaknat lycklig att få ligga här. Just de här fönstren, den här New York-viben utanför. Nej men alltså gud, jag får rysningar. En grej jag märker till, det är stativet. Och det är en kamera där. Jag måste kolla in på den här kameran. Håller den här tjejen på med typ YouTube? Är vi kollegor? Varför har du inte sagt något? Så känner jag just nu. Ja, för att du bad henne inte säga något. Eller inte, den är på. Jag tänker om man kan se någonting. Men gud, så är det porrfilmer på den här. Nej, inget på minneskortet. Vad fan. Jag börjar tro att den här tjejen jobbar med någonting som jag jobbar med. Och det skrämmer mig något enormt faktiskt. Vi kollar kläderna. Nu ska vi se om den här tjejen jobbar i branschen. Inte för att jag behöver säga någonting kan jag säga. För jag jobbar i branschen och kolla på mig. Alltså, jag har ju noll koll på det här med fashion. Men jag har koll på min fashion. Och det är det viktigaste. Men det här är ju en tjej. Alltså nu kan jag börja konstatera att hon är en tjej. Hon bor här ensam. Alltså hon har Sanne Alexandra kavaj, kostymset, toppar, små toppar. Alltså hon lever så jävla nice den här bruden alltså. En skinnkavaj, nej men alltså snälla. Den här tjejen, jag tror att hon går klädd typ i skjorta, kavaj och ett par jeans. Förstår ni? Ett par high-waisted jeans som är raka typ. Jag tror att hon är den tjejen. Förstår du vad jag menar för typ av tjej? En sån här cool tjej, typ Hailey Bieber. Förstår du vad jag menar? Ja, det känns lite den viben på kläderna. Eller hur? Mm. Det är väldigt så här stilrent, klassiskt och beige. Det är liksom beige, brunt och på sin höjd lite svart. Det är liksom det. Annars tycker jag, ja men alltså här är ju dator och allting. Ja men alltså, hon har den här handkrämen från Chanel. Kan vi bara prata om den? Den kostar typ 600 spänn. Vem köper en handkräm för 600 spänn? Jag vet även att min vän Sonja gör det. Men det är så här lyxkonsumtion tycker jag. Det är väl handkrämen? Jo. Den är pissdyr i alla fall. Jag börjar tro att det här är en typ av influencer som bor här. Och det skrämmer mig något enormt. Jag ska vara ärlig. Ja, bra, det var redan här. Ja, nej men alltså det här är ju en tjej som har liksom koll och hon är cool också, den här tjejen. Nej men alltså, vet ni vad? Jag börjar känna också så här, hon har det ju riktigt jävla gott ställt. För vad jag har hört i New York är hyrorna helt jävla enorma. Har man då råd att bo i en sån här, om hon dessutom bor själv, för det tror jag hon gör, för annars hade man väl gjort det här till sovrum. Här är ju en del väskor. Ja, det är en Chanel. Herregud vad är det mer? Det är den stora Bottegan som jag har i brun. 2 till Bottegor, 3 till Bottegor. Nej men alltså snälla. Jag måste kolla här också. Pengar. De tar jag. %av sugar. Jaha. Men alltså va?
Men alltså vänta lite, har hon en restaurang här eller? Det ligger liksom massa bestick. Sen liksom ligger en gaffel här. Och sen ligger det liksom överlevnadsmat om hon inte kommer ut på dagarna här eller? Eller vad är det här? Är det här mat som hon liksom känner så här: om något händer så klarar jag mig i lägenheten i exakt 32 dagar. Jag vet inte vad hon har tänkt här. Men hon är också jätteorganiserad den här tjejen. Ni ser ju, hon har allt i byttor. Och det är vikt i byttorna. Jag tror att den här tjejen... Vi går tillbaka till sovrummet för det var väldigt ljust och trevligt där. Och sätter oss och sammanfattar vem vi tror att den här tjejen är. Men framförallt vad vi tror att hyran ligger på i den här jävla lägenheten mitt i Soho. Kom. Nej men herregud, pengarna måste inte fan lämna tillbaka. Vad fan. Inga bevis. Kom, vi snackar. Jag tror att det är en tjej som bor här. Jag tror att hon är typ 25. Jag tror att hon typ jobbar som influencer. Eller modell, typ. För att det är mycket märkesväskor. Det känns som att hon har väldigt koll på sin stil i kläder. Hon har kameran. Hon har stativet. Det är ett rejält jävla stativ. Alltså nej, jag tror det här är någon typ av min kollega. Och det skrämmer mig något till honom som sagt. Jag tror att hon är singel. Och jag tror att hon bor här själv. Men hyran, vad fan ligger den på i Soho? Mitt i fucking Soho. I en ganska stor lägenhet. Vad skulle jag tippa att den här var? 50 kvadrat kanske? Det är ju faktiskt inget vardagsrum. Men det är ändå 2 sovrum. Men jag skulle tippa på att den här lägenheten är typ mellan 45 och 50. Där någonstans. Men Elin, vad kostar det i Soho? Gud, jag har ingen koll på hyran här. Men kan det vara typ? Kan den här kanske kosta 50 000 i månaden? Oj, kan det kosta så mycket? Nej, alltså jag tror typ det. Jag tror att den kan kosta 50 000 i månaden. Det är min fucking gissning. Mellan 40 och 50 000 tror jag. Men tror hon betalar det själv? Då måste hon tjäna mycket. Jag tror att det är hennes föräldrar. Jag tror att hennes föräldrar hjälper henne. Kanske hon pluggar eller? Hon pluggar och hon lägenhet för 50 000. Nej, precis. Det kommer inte ihop. Nej, men kan det vara... Ja, hon får ju in cash. Det är en sak som är säker. Är hon här redan? Ja, vi tar in henne då. Okej hörni, den här delen är i betalt samarbete med BookMe. Och ingen är gladare än jag. Jag kan säga så här, det här har blivit mina favoritstunder. För er som inte vet så är ju det en ljudboksapp. De har över 800 000 böcker på både svenska, på engelska och flera andra språk. Och just nu har jag en kod. Och jag säger bara så här, ta vara på den här koden. För den är Klara60. Just nu får ni 9 användare använda BookBeat i 60 dagar helt kostnadsfritt. Och jag säger bara så här, all information finns i beskrivningen. Men alltså BookBeat, det här har blivit mina favoritstunder. Du kan både lyssna på böcker men också läsa böckerna via din surfplatta eller mobil, vilket också är väldigt nice. Jag föredrar ju dock att lyssna. Så att för mig har det här varit till exempel när jag går promenader, när jag satt på flyget, när jag städar hemma, när man lagar mat. Jag tycker det är så trevligt. Och just nu eftersom jag har fått lite rädsla nu inför min förlossning så har jag nu lite boktips jag ska ge. Och jag kan säga så här, de här böckerna jag kommer visa er, det finns ju jättemånga böcker. Som sagt, det finns över 800 000 böcker att välja mellan. Men jag har faktiskt tipsat om några böcker som jag just nu lyssnar på och som även John lyssnar på. Och det är hans grej när han går till jobbet nu. Då har han den här lilla stunden där han lyssnar och han tycker det är lika trevligt som mig. Så jag kan säga att det här är också en perfekt present eller bara unna dig själv. Jag kan säga så här, det här är så trevligt. Jag älskar det här. Det här är de böckerna som jag har valt att ladda ner. Och den första är Föda utan rädsla. Och det här är ju alltså en bok just för att få dig att känna dig så trygg som möjligt inför din förlossning. De går igenom och ger väldigt mycket verktyg och väldigt bra tips inför förlossningen. Så jag kan verkligen rekommendera er att lyssna på den om ni är i samma skede som mig. Ni ska föda barn snart och man bara liksom vill ha tips
och känna sig mer lugn och trygg inför den här situationen, så rekommenderar jag den verkligen. Men jag har fler tips. Och det här är en bok som heter Jag kan ha fel av Björn Nattiko. Jag kan säga så här, jag har tipsat om den här boken tidigare på min YouTube-kanal. Jag tycker att den här boken är helt fantastisk. Den får en att uppskatta sitt liv, att bli mer närvarande i situationer, att bli mer närvarande i dig själv. Jag kan verkligen säga att den här boken är otrolig. Och de här 2 andra böckerna som jag också vill visa är till exempel den här Barns självkänsla och även Handbok i jämställt föräldraskap. Jag tycker att de är super att lyssna på om ni också nu ska bli föräldrar eller bara vill ha lite mer medvetenhet i hur man kanske ska tänka gällande barns självkänsla. Jag har aldrig varit ett jättefan av att läsa, men är ni det så kan ni även läsa i BookBeat-appen. Men jag föredrar att lyssna och då tänker jag att vi kan tipsa varandra. Så missa nu inte min kod KLARA60 som ger er nya användare 60 gratis dagar hos BookBeat. Hej! Jag glömde nycklarna. Jaha, men du, just det, vänta, vad är det nycklarna? Men de är ju Men fan... du kan trycka på, när ni är färdiga, skriv bara, trycka på den lilla nyckeln. Men vi är klara nu så du kan faktiskt få komma. Okej, perfekt. Ska jag öppna? Hej! Jag vet inte om jag aldrig... Men trapporna. Du, de här trapporna vi måste diskutera. Jag vet. Det är katastrof. Och du är gravid också. Ja, jag är gravid också. Nej men alltså snälla, det här var katastrof faktiskt. Du, vi har så mycket att prata om. Häng av dig, Ja. säger jag till henne sen. Du, jag smakade dina små glassar i frysen. Men jag skulle inte slängt dem från igår. Det är typ frysta bär som är med choklad. Vänta, kolla på mig nu. Hörni, Alltså, vad de sa är- frysta bär? Jag bad om glass. Alltså vad fan är det här? Men jag har ju de Men du, här. de här var ju jätteotroliga. De du hade. De- De böneglassar eller vad det var. I grekisk yoghurt. Så Aha. det var lite nyttigare. Nu börjar USA-snacket igen. Jag vet så jag. Men jag har köpt de här. Du, jag har redan kollat. Men det Får jag är inte ta en glass? Jo, ta. Oj, bad de till oss? Ja. Men gud! Ta det. Men vet du, kan vi inte gå in och sätta oss i ditt Visst, sovrum? Jag är helt kär i ditt sovrum för det är så ljust och härligt här. Kom! Det här är ju lägenhetens hjärta. Mm. Men du? Ja. Jag har precis vaknat. Jag är inte lika jetlaggad som dig. Men du? Okej, så är det vad jag trodde. Vad du trodde. Alltså jag Nej. pratar aldrig svenska. Nej. Nej. Nej men Så min men skånska kör. kommer fram. Nej. Du kan köra lite engelska nu. Nej, men jag blandar in. Nej, kör lite engelska. Det är bara kul. Får vi översätta vad hon säger. Nej, men det kommer. Men vänta, hur länge har du bott här? Ja. Men kör lite engelska. Jag blir så imponerad. Okej. Well. Nej, men det Jo, kör! Nej, kör! Jag blandar in det sen. Nej, Jag men flyttar kör. hit. Well. Pinsamma tjejen. Prata engelska! Men jag blir så imponerad när folk har så här dialekter. Nu kan jag inte Ja, men göra jag- på beställning. Well, I never lived in Sweden. But I was born there. And then I came here. Nej, men jag kan inte göra det på engelska. Det känns som jag håller en intervju. Nej, jag har aldrig bott i Sverige. Men jag var född där, båda mina föräldrar är svenska. Men jag flyttade till Holland, till Amsterdam när jag var 32. Och sen dess har jag bara flyttat runt. Så jag har bott i Tyskland. Varför det? På grund av min pappas jobb till att börja. Vad jobbar han med? Han jobbar med security cameras, det är allt jag vet. Hur många kameror har du här inne? Ja, 0 här, men det borde behövas för här är inte sådär jättesäkert i denna byggnaden. Nej, inte. Nej. Det har varit jättemycket problem med typ inbrott och Carbone, det är typ en känd restaurang. Det är precis här nedanför och de har sin vinkällare i vår källare. Så att de går in och ut så folk fick liksom reda på koden. Så de väntade utanför och sprang in. Du driver. Men Men tycker du att det här är har jag- obehagligt att bo här? Nej, jag tycker inte det. Och jag Nej. tror inte folk tar sig ända upp. Nej, det är Men- inte helt frivilligt ska jag säga. Men Nej. här har jag bara bott sedan i september. Aha, Men okej. jag liksom bodde i Amsterdam tills jag var typ 18. Sen bodde jag i London i 2,5 år för jag pluggade där. Vad pluggar du? Juridik. Alltså, det är där pengarna kommer ifrån. Nej, Men du är inte klar än? nej, och sen så bytte jag till att plugga psykologi i Men nu får du Amsterdam. sluta! Men jag gjorde 2 år i London, 2 år i Amsterdam. Och sen så nu 3:e gången gillt bytte jag och nu pluggar jag här. Men jag pluggar marknadsföring.
Vänta, jag sa att hon pluggade in, vill jag bara säga. Det var du som tog bort det från mig. Det var det. Du får ju bestämma dig någon gång. Ja, nu har jag Ska du hjälpa människor? Eller ska du hjälpa dem på djupet? Eller ska du jobba med saken de här är, ytliga jag sakerna? tyckte juridik var jätteintressant, men det var ju i England, så det är common law. Det är typ ett helt annat system och jag ville liksom inte bo kvar i London. Älskade London, men typ... Men jag fattar. Men det var inte min... Not the biggest fan of London. Not the biggest fan. De var engelska. Nej, jag älskar det. Ja. Och sen så pluggade jag psykologi, men jag kände också det var under corona allting, så jag kände jag vill göra något helt annorlunda. Så jag tog I defer, så det är typ ett sabbatsår, men inte riktigt. Så tänkte jag ska bara typ resa, men jag visste inte var och jag kände ingen när jag kom hit. Så jag flyttade hit i februari förra året, kände ingen. Nej. Tog ett Airbnb 3 månader, trissvisa. Älskade det. Och det var så lätt ändå att träffa folk. På något sätt känner jag att typ New York är lätt att träffa. Det känns så. Även fast det tyckte jag inte i London. Nu får jag bara fråga, det här är verkligen bara Det var fördomar. jag som pratade. Nej. Det är verkligen fördomar. Men jag tänker lite att USA är skit. Nej, jag skämtar. USA känns ju väldigt så här ytligt. Förstår du vad jag menar? Det är så här, honey. Nu får de lugna sig. Jag tror det är varje morgon, varje kväll. Men vad är det de möblerar om? Jag vet inte. Man känner sig inte ensam i den här lägenheten i alla fall. För det är ju verkligen som att de bor inom en tunn spånskiva. Det är väldigt trevligt. Om vi släpper det. Men de är verkligen såhär, vet såhär, darling, honey. Hey, how are you? Ja. De skiter i vad du svarar. De skiter i vad jag svarar. De bara, hey, how are you? De bara... Men jag tror att såhär, och jag tror mig, alltså svenskar tycker jag ofta är skittråkiga och allting. Men vi svenskar är ändå väldigt vana vid att såhär, frågar du hur mår du? Så är du intresserad av svaren. Precis. Så är det ju inte i USA, eller det är inte den uppfattningen jag har. Nej. Så att, du vet, så här, jag kan förstå att det är lätt att lära känna människor för att man pratar väldigt mycket med människor. Men är det lätt att få djupa relationer till människor här? Nej, man kan lätt känna sig ensam. Ja. Men jag tror man hittar ändå sin... Alltså jag tyckte också det när jag först kom hit. För typ, jag kände att jag hade så många kompisar men inte riktigt... Ingen djup Nej, kompis. Nej. och typ man går på ett event eller gör något med skolan eller gör något med... Jag vet inte, man träffar i en grupp och typ alla pratar men det känns liksom, man lämnar och man känner sig lite tom. Typ. Jag fattar. Men alltså vad gav det mig egentligen? Men jag tror det, därför måste man vara här längre än 3 månader. Men för att fråga, hur länge har du alltså bott i New York? Sen, så jag var ju lite fram och tillbaks hela förra året. Aha. Men sen oktober har jag bott här. Denna lägenheten tog vi från oktober. Men kan du inte prata lite? Engelska. Hello. Hi. Hi. Hi, how are Hello. you? Nej, men alltså jag bara... Hello. Du bara, ja, hello. Nej, jag kan inte ens göra Men det. pratar du brittiska för att du bodde i London Nej. eller pratar du amerikanska? Nej, so people think I have like a very international accent. Gud vad fint, kolla på henne. So it's not like American, it's not British, it's just international. Alltså jag önskar det, jag hade aldrig kunnat prata sådär. Nej, det hade jag absolut inte kunnat. Men I only went to an international school my whole life. So I never went to... Yeah. Ja, det är det. Men du har inga svenska vänner, förutom mig då? Nej, alltså... nu är det. Jag har några tjejer här i New York som är från Sverige. Men inte annars. Alltså jag har typ inte kompisar i Sverige. Nej, du har inte det? Jag har aldrig bott där. Vi har ett sommarhus. Vart då? Beddingesand, typ Skåne. Ja. Tyvärr. Men dina föräldrar är skitrika eller? Min mamma jobbar inte. Nej men det här säger ju allting. Ja. De behöver inte jobba. Nej. Men det har varit svårt för att vi har typ flyttat så mycket. Så typ every second year we were moving. Så att det är svårt för henne då att få jobb hela tiden. Men det är han som jobbar och din mamma inte? Nej, min mamma jobbar inte. Har du syskon? En syster, en lilla syster, 2 år yngre än mig. Och vart bor hon? Hon bor i Amsterdam. Okej. Så ingen bor i Sverige? Så dina föräldrar? Också i Amsterdam. Hur ofta åker du dit? Är Är det hem för dig? Ja, det skulle jag ändå säga. Det är ändå hemma för mig. Så de flesta av mina vänner som är typ ändå djupare relationer. Alltså, jag har lite kompisar överallt så det är svårt att säga. Men de är ändå i Amsterdam. Och mina föräldrar är där. Ja, jag fattar. Så det är ändå hemma. Men hur gammal är du? Gissa. 25? Nej. 26? Nej, yngre. 24? Yngre. 23. 23? Alltså förstår ni? Vänta. Då är jag alltså 9 år äldre än dig. Har du förstått det? Nej, alltså... Men det verkar inte så... Jag vet. Jätteomogen. Nej, det skulle jag inte säga. Är det lätt att få lägenhet i USA? Eller i New York? Nej, alltså det är så svårt. Först när jag kom hit tog jag Airbnb. Men problemet med det är att du kan ju bara göra 60 dagar eller 90 dagar alltså med Airbnb. Och pissdyrt väl? Och skitdyrt.
Och du får inte riktigt, jag menar allt är möblerat. Du kan liksom inte riktigt göra det ditt eget. Nej. Så det är ändå annorlunda. Det är väl lite lättare. Annars finns det ett ställe som heter typ Anyplace Select. Om man vill komma hit på typ Esta i 3 månader så hade jag gjort det. För det är ändå fräscht och de har typ fina byggnader med typ gym och så. Men relativt. Men också dyrt. Nej, inte lika dyrt. Det dyra är när du ska typ hyra en lägenhet. För det första så är det jättesvårt att få den. För du måste bevisa att du har en viss inkomst. Att du har en viss inkomst. Och sen också att måste du ha en guarantor. Så någon som kan typ backa ifall du inte ska kunna betala din hyra. Och de måste tjäna ett visst. Så det är jättemånga typ. Men är det något krav till exempel när du fick den här lägenheten? Var det något så här, du måste hyra den i 1 år? Eller? Så det är 1 år minst. Okay. Och vi betalar 1 år förväg. Men 50 000? Alltså, det är helt jävla sinnes alltså. Alltså det är skitdyrt. Vart kom pengarna ifrån? Så mina föräldrar betalar halva. Alltså det var vad jag sa, vill jag bara säga. Sa du det? De betalar halva nu när den så pluggar. Och sen betalar halva själv. Men var får du pengarna ifrån? Finns det. Okej. Så vi är kollegor? Lite, nyligen. Men vänta, va? Ja. Berätta. För jag såg ju den där kameran. Fast den har jag då använt typ 2 gånger. Alltså, men det är en vloggkamera? Det är en vloggkamera, men att vlogga är inte för mig. Det har jag kommit fram till. Nej. Vadå då? Nej, alltså jag tror inte jag gillar videoformat egentligen. Nej, vlogga, TikTok. Alltså, vi filmar just nu, vill jag bara säga. Jag värmas upp lite. Nej, jag fattar att du gillar mer bilder och sånt, eller? eller? Jag gillar mer bilder och så. För det gör ju inte jag. Nej, men det alltså, tycker jag är pisstråkigt, jag ska lära dig. Verkligen. Nej, jag älskar bilder. Men alltså typ, jag tycker ändå det ska vara personligt. För det är lätt att bara få fina bilder och det tycker jag inte egentligen om. Det är svårt att få stories. Kan jag prata... jag gillar typ mer videoformat. Men alltså, inte bara... verkligen vlogga. Jag har velat se någon som bor i USA. Jag vet, men alltså jag tror... I overthink it. Va? I overthink it. Ja, lägg av med det. Det ska vara så perfekt. Alltså, nej, lägg av med det. Men ja, för du är en sån. Lite. Jag såg det på dina skjortor och sånt, så jävla strykt den. Jag tror att du måste nästan skrynkla till dem. Men det är faktiskt för att när jag behöver ha dem på mig, då har jag inte tid att steam och allting. Nej. Då ska det bara vara på fort. Men vet du vad som jag gör? Va? Jag steamar inte. Du bara sätter dem på dig? Men... precis som du ska tänka dig med YouTube. Det behöver inte vara så perfekt. Men alltså det passar in i hela din personlighet. Jag fattar. Ja, för du är så ren och trevlig. Ja, nej. Clean and fresh, du vet. Du förstår det. Men när du kör då stories och sånt, pratar du på svenska eller på engelska? Engelska. Jaha, det är så. Varför pratar du inte med mig då? Prata med mig. Men alltså jag kan inte göra en beställning. Jo, det kan du. Du är ju okay, and then you speak English back. Nej. No. Karen knows how to. Karen doesn't know how to speak English. Nej, men jag kan inte svara. Jag måste ju svara på mitt habitat. Du svarar på det. Men får jag fråga då, vad heter du på Instagram? So what's your name on Instagram? Fredrika underscore. Det är ju inte lätt. Släng in bilden här bara, för att jag känner att inte ens jag knappt börjar förstå här. Vad heter understreck? Eko, mitt syster. Men vad hette understreck på engelska? Underscore. Underscore. Visste du det? Ja, men jag hade måste ha tänkt. Ja, jag måste också ha tänkt. Herregud. It's a line down under the name. Så hade jag sagt. Men fråga då, är du singel? Jag är singel. Hur är du att vara singel i New York? Jo, men det är roligt. Det är jätteroligt. Det är mycket, där är det mycket lättare att träffa folk. När jag bodde i Amsterdam så... Och kul att ge komplimanger. Ja, sen om de menar dem eller inte. Nej, men det är skit väl jag. Men det är skit väl för fan jag vill höra att jag är snygg. You feel like the star of the show, du vet. Alltså det är bara jag går och tar en kaffe här nere. Jag hamnade ju på en kaffe igår när John inte är med. Då jävlar vad killarna skrek efter mig. Det var nästan så att jag ville filma och visa John att såhär, kolla vad eftertraktat jag är i den här staden. Du kanske borde liksom. Nästa gång typ behind the scenes. Men jag kände det bara, jag går med en jävla gravidmage. Ändå får jag med komplimanger. Nej, men de skiter i vilket. De skiter i vilket. Och jag älskar det. Jag vet. Men alltså det är jätteroligt att dejta här. Vad, alltså använder du Tinder för att träffa folk eller är det bara så här som jag igår fick ragg direkt bara jag gick ut? Nej, alltså jag är på Raya och på Hinge. Ja, på Raya såklart. Ja. Men alltså jag tycker det är lite tråkigt. Nej. Men hur många träffar du nu? Alltså just nu träffar jag ingen. Jag tror inte på det. Nej, men jag är helt ärlig. Jag träffar ingen, nej. När träffade du någon senast? Typ förra veckan och det var också via Raya. Men det var ju för fan nu! Nej, men alltså det var liksom en gång and that's it. That's it.
Ja. Men vadå, drack ni nothing more? Nej. Vänta, drack ni vin då och sånt? Eller Vi gick alltså längre ner på den här gatan ligger ett hotell som heter 60. Ja. Det är en lounge som heter Butterfly Lounge. Om du och jag... Ja. Det är mysig. Eller ta en annan på gatan, det fanns ju många. Ja. Han får vara snabb. Han får vara snabb. Men så vi bara tog ett glas där. Men Och sen sen vet jag gick vidare till middag, han gick vidare till middag. Och sen så skulle vi kanske göra något med nej. Ja, jag fattar. Alltså, nej. Och jag är inte så på. Nej, du måste sluta! Nej, men jag skulle, om jag hade varit jätteintresserad hade jag gjort det. Nej, men det känns som att du sitter där på dejten och känner såhär, men gud, nu måste jag hem och stryka skjortan. Nej, så är det inte riktigt. Nej, när jag väl går ut, jag är nog också lite antingen eller. Om jag är hemma ska det vara fint, men om jag går ut då är det... Aha, då är det andra bullar. Mm. Men för att fråga, sitter du där och förväntar dig då att han ska fråga ut dig? Har du gått in i den amerikanska mentaliteten att killen, för det är ju verkligen en stor skillnad tycker jag från svenskar. Att i Sverige splittar man notan och det är killarna gör inga framsteg, tjejerna gör vad tycker du om det? Nej, men ska jag vara helt ärlig, så här är det. Jag har så här, jag kan absolut betala. Jag har inga problem att betala för min nota och jag kommer alltid erbjuda mig. Men jag tycker att det är en fin gest att betala när vi väl går på en dejt eller till exempel så. Men det är inget jag tar för givet, men jag skulle nog ändå känna det att gick vi på den här dejten och du säger vi kan ju splitta på notan. Om han skulle säga det, då hade jag sagt så här, ge mig notan så tar jag den. För mig är det nog så här, det är en principgrej. För mig är det nog mer att så här, det handlar inte om att en kille och en tjej är på dejt. Det handlar likväl så här, skulle du och jag vara på en dejt eller dejt, vi kan gå ner och ta en kaffe här. Då skulle jag alltid säga, vad vill du ha? Och så skulle jag beställa det. Jag hade aldrig bara, du kan swisha med 20 spänn för kaffen. Och jag hade känt likadant, du bad mig swisha så hade jag sagt så här. Och så jämnar du ut sig. Ja, det jämnar ut sig för man ger och tar. Sen kanske inte gör det om det bara blir en dejt. Men fan, det får väl kosta lite känner jag. Alltså vet du att innan jag avslutar den så vill jag bara säga att jag är så jävla avundsjuk på dig. Du lever min dröm. För att jag sa till Elin innan att så här, jag har haft en dröm hela mitt liv och det är att få flytta till New York. Så även om det är för 3 månader eller ett år så har det alltid varit en grej för mig. Men det har alltid varit så här, nej det är fett dyrt. Och så här, tycker jag det är värt att lägga om pengarna? Nej, då gör jag säkert 3 resor istället för samma pengar. Men det är en dröm som jag inte har fått uppfylla och det kliar i mig. Och när jag ser det här så är det så här, alltså jag vill så gärna leva det här livet. Jag vill också vakna upp här och se det här. Alltså det är alltså jag älskar det. Men jag tror också det är för att jag pratar med några andra svenska tjejer här. Och jag har liksom ingen bas så hemma. Så för mig är det nog lättare. Men du har ju ändå familj, vänner, allting i bebis på väg. Bebis på väg, precis. Så då är det ju mer något att ge upp på ett sätt. Det är det. Och det har ju Amsterdam har du ju, Amsterdam är ditt hem. Men alla mina kompisar flyttar också runt hela tiden. Är det så? Typ, jag skulle säga mest av mina kompisar från Amsterdam, de är inte där nu. Vissa är på Nej, Bali, vissa är också här, vissa är... Men ni är också i en ålder, 23, där precis. man reser runt innan man stadgar sig. Precis. Men vad tror du, vart ser du själv om 10 år då? Jag hoppas här. Ja, det är så. Du vill bo i New York. Fy fan alltså, jag är så jävla avis. Men du kan ju ta John, du, bebisen, Upper East Side. För vilka pengar då? För jag är ju ingen pappa eller mamma som tar de där pengarna kan jag säga. Men du, det var skitkul. Tack. Att vara här och hälsa på dig. Det var jätteroligt. Och vill ni se mer av det här så skicka in om ni till exempel bor i Kapstaden eller i LA eller i Paris. Vart ni än bor, skicka in om ni skulle vilja att jag besöker er. Men ingen info om er utan bara skicka in och bara här bor jag, besök mig. Så kanske vi dyker upp där också. Hej då! Nu tror jag... Och sen bara en liten för baby guac. Nej! Det var jättelitet. Jag såg den igår när jag gick och köpte med cupcakes. Men du kan inte göra så här. Alltså det är jag som måste... Vänta, det är du som öppnar upp ditt hem och jag kommer inte med någonting. Du vet att mamma blir jättearg med mig. Nej, det var verkligen något jättelitet. Nej men nej! Nej men alltså det här var för mycket. Du får inte göra så här. Jag blir blödig. Nej men gud tack. Men alltså det här är för mycket. Du får inte köpa grejer till mig. Jo, men... Nej, och jag har inte med mig någonting. Nej, men alltså, det var verkligen inte... Det var not plan at all. No. Men gud! Selin, jag känner mig så dum. Åh herregud. Det ska du inte göra. Nu kommer ingen skicka in ansökningar om att vi ska besöka dem.